Tja, It's Sweeper här och ni tittar på veckans avsnitt av Tekniksnack. Och där är vi tillbaka. Och idag så ska vi snacka lite om grafikkort. Nvidias 1000-serie som Peje och jag har fått vänta på hur länge som helst i princip för att veta någonting som är av värde. För allt ändras ju hela tiden. Ja, det vi vet är inte aktuellt imorgon. Nej, precis. Det är så. Det är nästan så. Alltså, vi kommer ta upp lite basic, lite så här. Jag kommer inte ta upp om minnesbussar och cores och hur många megahertz. För jag vill inte säga sånt om den ändras eller om det... Nu ska de här spexerna vara... Det kommer vara dem, men jag kommer bara ta upp lite basic. Alltså det är typ en grej eller två grejer. Du sen tror att det är dem i alla fall. Ja, men det här ska stämma i alla fall. Och sen så, jag kommer länka några artiklar nedan här som visar spexerna. Så får ni gå in och jämföra, och ni som är riktiga nördar gällande cores och allting. Men det är en ny serie av Nvidia med den nya processorn som heter Pascal. De har gått ner till lite mindre nanometer. Jag vet inte om det är 16 nanometer, något sånt där. Nej, det är inte någonting sånt där. Jag tror det är tvåsiffrigt i alla fall. Jag vet inte om det är 16 just, men det är tvåsiffrigt än så länge i alla fall. Vi får väl se när de är nere på typ 2 nanometer eller någonting. Då har vi grafikkort som presterar, jag vet inte hur bra som helst. Men i alla fall, det kommer ge bättre prestanda per core med den nya processorn tydligen. Och det är även en ny SLI-brygga med dubbel bandbredd mot vad Maxwell har. Dock är den endast kompatibel med 1080. Men de har funderat på att släppa in till 1070 också. Sen 1080 och 1070 är de två nya grafikkorten då. Och 1080, det är väl egentligen, ja, det är det vi vet än så länge som är det värsta. Jag vet inte om de kommer släppa något 1080 Ti. Jag vet inte om du har hört någonting, Pei, om det. Ja, nej. Jag vet faktiskt att de ska... inte. Ja, jag vet att de är sugna på att släppa 1060 eller något sånt där lite billigare kort. Ja, varför inte? Det är bara kronitet för oss. Ja, precis. Nej, men det kommer säkert och ja, det är sant. Det krånglar till det rätt bra. Men alltså, jag tycker inte de är överdrivet dyra för prestandan. Ett 1080 ligger på runt 6000 kronor. Ja, alltså ett nytt grafikkort som presterar bättre än Titan X och härligen så dyrt, det är rätt stort. Ja, och det är ju 1080 då. Och de har båda 8 gig GDDR5-minne, förutom 1080 som har GDDR5X-minne, det nya minnet på 10 GHz. Och jag för mig 1070 har en minne på, vad blir det? Ja, 8 GHz tror jag. Sen så är de ju uppe på runt 1600-1700 i turbo på megahertzerna, och det är ungefär båda korterna, de skiljer sig inte jättemycket så. De kommer gå via en 8-pin som strömförsörjning. Det är rätt så coolt faktiskt, en 8-pin för en gång skulle den ha två som alltid, den ena går i men inte den andra, för den andra trycker ut den andra. Jag måste sätta i kontakten, så det tycker jag är väldigt bra faktiskt. Det är 180 watt TDP, så de har ju gått upp lite, men samtidigt så vet jag inte hur varmt de kommer gå med de nya kylarna som Gigabyte eller Acer, de här, eller Acer, så här, Asus släpper. Och vi får väl se. Jag tror inte de kommer gå så mycket varmare än något annat kort. Jag tror faktiskt de kommer gå kallare, konstigt nog, men vi får väl se. Ja, fan, det... Alltså, korterna idag klarar ju så pass många grader så att det... Ja, alltså, jag tror att det börjar bli farligt, eller farligt och farligt. Jag tror att allting är över 90 eller är för varmt. Ja, upp till 90 har de ju garanti på, säger de. Ja. Men jag vet inte om det finns någon sån här gräns för kallt eller varmt för grafikkort. Jag menar, det är ju upp till grafikkort, hur mycket damm du har i, luftigt chassi, ventilation i rummet. Rumstemperatur. Ja, precis. Alltså det har ju väldigt mycket saker att göra där. Men vi får väl se, jag hoppas att de ska gå riktigt svalt och tyst dessutom. Jag kommer satsa på ett 1080 tror jag, om jag får pengar till det. Jag är lite sugen på uppgradera nu när de här korten kom. Bara ett? Ja, till att börja med. och sen så får vi se vad som byggs på. Jag är sugen på Gigabyte, för de sägs ska släppa en Extreme-version av de här korten. Som jag tycker borde de inte vara tillräckligt Extreme med 1700 MHz i turbo. Men tydligen så går det att gå upp dem ännu mer. Vi får väl se vad Kingpin lyckas med om de får upp dem med 2,5 GHz. Vi får väl se. Det skulle inte förvåna mig alltså, men... Vi får hoppas på det i alla fall. 1080 är inte så mycket mer. Det presterar ju bättre än Titan, det gör det ju. Och det gör det även 1070 faktiskt. Inte jättemycket bättre än Titan, men det är bättre än Titan i alla fall. Men det var 23% eller vad det var, va? 24% med överklockning är 1080 bättre än Titan X. Med lite lätt överklockning.
lätt överklockning, ja. Det är ju sånt som vilken hemmapulare som helst egentligen kan fixa till. Ja. Och sen så när Kingpin har varit igång så är det väl ungefär 50% bättre. Så att det kommer ätas megahertzer. Jo. Och jag ser faktiskt fram emot den här serien nu. Och det kommer nog bli riktigt bra, tror jag. Jag tror inte något annat typ AMD. Jag vet inte vad de har i kikan. Vi vet ju ingenting. Det är därför vi inte tar upp AMD idag. Dessutom, för vi vet inte vad de har på G. Jag tror de kommer gå slå tillbaka mot det här. Men det finns ju lite information om Vega eller vad det heter. Vi vet ju inte riktigt än vad det kan vara. Nej. Det enda jag vet med säkerhet, just Nvidia-kort, beroende på hur många man ska ha. Det finns ju moderkort idag som har stöd för 4 grafikkort. Det har gått rykten om att det inte ska fungera med de 2 nya korten. Nej. Men Nvidia själva har gått ut och sagt att det går. Och är det nu som så här att du trycker i 4 grafikkort i din dator direkt, så kommer det inte att funka om du inte kontaktar Nvidia och får en kod för att knappa in. Nej, precis. Det är någonting där som gör att man måste aktivera det här 4:e kortet. Ja, varför de väljer att krångla till det så, det fattar inte jag. Nej, det fattar inte jag heller. Jag vet inte om det är för att den här nya Celibryggan kräver någon sån där grej för att ge kräm till det 4:e grafikkortet. Jag vet inte. Ja, men å andra sidan, ge det 1 eller 2 veckor så kommer det bara cirkulera sådana här koder på alla jävla sociala medier till exempel. Ja, absolut. Men 1070 då, det är ju egentligen inte så, ja, det är kortet under 1080, det är väldigt bra kort också. Det kommer ligga runt en 4600 kronor ungefär, vad kursen är just nu och vad jag har sett siffror på. Och alltså det är inte så mycket att säga där heller, jag vet ju inte vad de presterar än. Det finns inte jättemycket tester som visar på allting än. Det finns lite benchmarks ute, det finns det ju, men... Det enda jag vet är att 1000-serien är enormt mycket bättre än de tidigare korterna. Det är det vi kan säga rätt av. Än så länge i alla fall. Ja, det är sjukt. Ja, det är riktigt sjukt. Undrar vad vi är om 1 år eller 2. Ja, det är frågan också. Det är i alla fall 8 gig på 1070 också. Megahertzen har jag inte i huvudet där. Men jag vet att den också ska försörja sig via en 8-pin för ström. Och att det kortet är lite billigare, men det presterar väldigt bra det också. Det är till och med lite bättre än Titan X, och det har ändå bara 8 gig minne. Titan har ju 12, och jag tycker det är rätt konstigt också att det presterar bättre med mindre minne. Men de har väl lyckats få till det här minnet så mycket snabbare, så att det har ingen betydelse om de har lite mindre minne, utan det jobbar effektivare. Det är väl så egentligen det funkar, tror jag. Det är därför de har kunnat skära ner lite på minnesbussen där. Ja, jag tror det är det som gör priset också. Ja, jag tror det också. Det är ju rätt saftiga pengar att slänga ut på grafikkort. Det måste vi erkänna. Det är ju 6000 spänn. Men 4600 tycker inte jag är allt för mycket ändå. Eller 6000, för att köper du ett sånt här kort så kan du garanterat ha det i ett par år. Ja, alltså under 5000 för ett high-end kort. Billiga kan du liksom inte hitta. Nej. Jag tror inte det. Det är bra. Alltså jag måste säga att det kommer nog bli riktigt bra det här. Vi har ju inte jättemycket info vi vill ta upp. Men vill ni kolla mer spex så kommer ni få en liten artikel nedanför här. Eller jag kommer länka ett par stycken artiklar. Och lite presterar 27% bättre än Titan X. Gör till exempel 1080, det var inte 24, det var 27%. Och en Titan X då. Men sen så finns det en annan artikel där det är 24% bättre prestanda med överklockning. Och jag vet inte... Det är väl bättre ändå, så då blir det ju uppåt nästan 50% bättre än Titan X med överklockningen då. Men i alla fall. Sen så Founders Edition då. Det är ju kanske vad ni undrar vad det är. Det är egentligen så kortet ser ut när det kommer från fabrik. Det kommer finnas ett sånt, en sån version. Ja, det är ingen kåpa på va? Jag tror det är original. Det är ju bara originalkylaren med en fläkt. Den här original som alltid är. Ja, det är fjorde. Som... Ja, precis. De här är ju lite putsade också. De kommer vara dyrare, vilket jag inte fattar varför, men ja, det är väl bara för att de är från fabrik. Ja, det var ingen som visste på mässan när de presenterade korten som direkt kunde svara på varför det kommer vara dyrare heller. Frågan är ju då egentligen vad Gigabyte och Asus de här kommer ta för sina kort med sina kylare på. Jag har migrän så jag vågar inte tänka på det. 1070 i alla fall, Founders Edition kommer kosta runt 5000 spänn, 400 spänn extra ungefär. Och 1080 Founders kommer kosta 7700 kronor. Det var lite häftigt.
Ja, det var rätt saftigt. Det måste jag ju säga. Det är ju uppåt en tusenlapp mer. Ja, det vill säga det är 1700 spänn till. Frågan är då, är det så mycket bättre? Det är det som är frågan. Jag menar, jag köper ju här ett gigabyte än att köra originalkylare och allting om det presterar bättre för mindre pengar. Så jag vet inte varför de ska ta ut så stor kostnad på de här Founders Edition. Som kostar ett vattenblock, tror du? Ja, precis. Köra vattenkylning på dem. Ja, vad är Men i alla problemet? fall. Vi kan väl säga rätt av att det här är en serie som kommer dominera och benchmark och sånt här finns lite ute om ni vill googla upp. Vi har inte vill ta upp det så utan vi vill ta upp lite lätt så här vad skillnaden är. De är väldigt mycket bättre helt enkelt och 1080 är väl något att satsa på om ni ska ha high-end-kortet totalt. 1070 under det. Och sen lanseringen då. 1080 kommer lanseras den 27 maj vad jag har hört här ifrån lite Nästa vecka källor. alltså. Yes, precis. Då kommer Innan lanseras. mors dag. Klockan 15.00 för mig en polare till mig skickade på Snapchat förut. På Inet släpps de. Då i alla fall. Sen komplett släpper säkert tidigare eller samma tid. Jag ska tjuvkolla lite snabbt. Ja, det kan du göra. Lansering 1070 då. Det släpps 10 juni. Så att de börjar med det dyraste kortet. Men hinner man. Eller så kan man vänta till vintern så tror jag de här korten kommer gå ner. Faktiskt. Om de går åt. För då blir det mer åtgång. Då kanske de sänks lite i pris. Fast de kan ju höjas också om det blir alldeles för lite kort då kvar. Om det blir väldigt lite kort i omlopp så kommer priset gå upp på dem. Men jag kan som sagt inte säga motsvarigheterna. Det kommer ju förändras lite. Det kommer ju komma tester framöver och det är ju snart dags för att släppa dem. Så att det kommer nog komma en hel del benchmarks på det. Och så. Hittar du någonting där om 1000-serien när den släpps? Nej, men det står på Komplets hemsida att den kommer snart, men det står ingen datum. Men den kommer att Okej. kosta 7699 kronor. Precis. Det är exakt det priset jag tog där. Men jag vet, Inet i alla fall ska jag nog släppa det 15.00 27 maj. Ja. Så att det är på fredag Och nästa det är vecka. dessutom VR, du. Ja, precis. Det är också stöd för VR. Jag vet inte exakt vad det är. Jag har inte satt mig in i det här VR, men det är väl här, är det inte typ så Oculus här. Rift. Ja, det är väl det här Oculus Rift och allting sånt där. Lite bättre stöd för det och det kommer nog kunna gå att spela rätt bra sån här rollercoaster simulator. Ja, Det där det eller verkar riktigt Minecraft. ballt. Ja, eller Minecraft ja, precis. Men vi hoppas i alla fall ni tyckte om denna episoden av Tekniksnack. Hoppas ni fick lite mer inblick när det gäller 1000-serien. Kolla jättegärna in artiklarna nedan från, ja, eller kolla in, gå in på Sweclockers också och kolla eller Nordic Hardware. Så kan ni se lite mera och kolla in JC2Sense så de här. De har släppt ut massa benchmark överallt. Det finns lite om man vill kolla. Men vill man kolla specs så är det bara att kolla artiklarna nedan. Så hoppas jag och Peja att ni har en fortsatt trevlig måndag. Så syns vi i nästa episod av Tekniksnack. Ha det gött. Hej. Hej då!